Hallå! Och välkomna tillbaka till nästa avsnitt av, eller nästa säger jag ju, men det är ju faktiskt detta avsnittet av Let's Play Minecraft. Vi är ju förstås tillbaka precis där vi lämnade sist, liksom. Det är inte några, nu är det inte en 3 månaders paus emellan, utan nu är det ju 3 sekunders paus emellan. Vi har 11 Ender Pearls. Det är lite i minsta laget, va? Vi ska nog ha lite till. Så det första vi bör göra är att bara gå och liksom fegfarma lite Ender Pearls. Det borde inte ta så jävla lång tid. Åh, du skojar! Den var ju så nära! Nej, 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 nej. Tack. Boom! Och jag sköt i... hans sån där byter håll. Jag har aldrig sett det. Wow, kan man skjuta på dem så att de byter håll? Vi skulle ju kunna prova med så här många Ender Pearls. Det finns ju helt klart en chans att det går med så här. Det beror lite på hur tur vi har med portalen. För vi har ändå inte mer än 16 sådana här. Så det är ju skitsamma egentligen. Det var det tydligen några till. Nice. Så då ska vi ha med oss en säng. Nu preppar vi för end här då. Vi har tillräckligt för att göra en säng. Om vi gör den här till en white wool. Så det är nice. Så då kan vi ha en respawn point där borta. Och jag borde nämligen enchanta för så mycket jag kan innan jag drar dit, för sen kommer det gå åt helvete. Unbreaking 3 faktiskt. Nu tar jag diamanter, okej. Okay. Unbreaking 3 är inte så dumt. Blast protection, sure. Protection 4, nice. Och Unbreaking 3, ja men okej. Okay. Hyfsad diamant armor. Sen har vi 32 så vi kan enchanta en sak till. Fortune 2 var inte så bra och Efficiency 3 var ännu sämre. What the fuck? Bro. Naja. Den går att de-enchanta och så får man lösa den på något sätt. Okej. Kanske lite mer mat. Vi kan ta med dem och så de här som har stått här och grillat. Ja, vi kan enchanta en till grej. Då tänker jag vid disenchanterna här, va? Och så tar vi den. Har jag ett sånt här disenchantment table här, ja. Fortune 3. Och jag fick 4. Jag gick upp en level i bägge, så det var ju nice. Det var ju mycket mera värt enchant att göra, om man säger så. Borde jag ha en båge? Jag borde definitivt ha en båge. Kanske inte en med 11 skott kvar. Utan... en ny fräsch båge. Och då har jag inte tur med spindelnät för jag tog just det. Ah. Aj, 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 aj. Ah, tråkigt. Vi har 2 bågar som vi kan kombinera. 42 skott. Det är inte mycket. Kan jag inte påstå. Där har vi mer pilar. Nice. Och så hade vi redan en säng, så jag behöver inte ha gjort den sängen heller. Det är så tråkigt. Ja, jag har klantat till mig. Och det, nu måste jag ha en string. Nu borde jag kunna få genom att bara gå ner i en grotta, right?
Undrar om jag missade en diamant här. Nej. Men det har varit jävligt coolt när det var så. Vad svårt det var att hitta en grotta då. Ja, då var det klart. Right. Vi är här nu. Ja, oh, nice, nice. Vi kan lika gärna döda ett gäng här så att vi kommer upp i level 30 och kan enchanta bågen också. Och där är en diamant som jag missade. What the fuck? Ska ta dem innan de sprängs upp. Inte dö nu så var det jättebra. Kommer ta en evighet att levela upp här. Och inte plötsligt väldigt många skelettspånar vill säga. Smidigt återigen. Ja men nu fick jag ingen XP för han som den andra där. Det var ju korkat. Det här är en ganska cool grej, det är liksom ett jättetunt bit här och så sen öppnar en ny grotta sig här. Så jag inte har varit vid. Här kanske man kan hitta diamant också. Här är någonting. Vad är detta? Calcite. Oh. Okej. Har jag sånt här eller? Jag tror att jag har hittat det tidigare. Men det kan vara nice att ha en sån här. Eller två. Eller tre. Fyra blev det. Ja, har jag någonsin sett så här mycket creepers på ett ställe? Right. Okej. Okay. Är detta den som jag byggde till farm? Jag tror det. Ja. Så härifrån är det ganska lätt att ta sig upp. Om man säger så. Jag bara går runt här. Oj jävlar. Nice. Så kommer jag hit. Och härifrån är det bara pop. Så kan jag gå upp här.
Kan vi kombinera de här två bågarna också så har den nästan 100 skott. Inte för att det är mycket, men det är någonting. Power 4. Bara power 4. All right. Om det är någonting man bara ska ha så är det bara power 4 alltså. Då ser vi. Ditåt, okej. Okay. And so our journey begins. Kan ju typ spela den här Concerning Hobbits. Eller, vad heter det? Det finns en av låtarna där så här att det Journey begins liksom. Den spelas ju i alla fall, så ni vet ju hur den går säkert. Oj! Han har nog blivit slagen av en blixt alltså. Det där var nog en gris från början som muterat i blixten. Jag tänker, går en ganska bra bit innan vi kastar nästa, så narrowar vi down ett stort område och så sen typ binary search tills vi hittar det. Så vi går en lång bit bort, hoppas att den går åt andra hållet och sen går vi till hälften av de två ställena, kastar nästa ungefär. Där är något intressant också. No way! Vad fan? No freaking way! Nej, det var fan inte någon freaking way. Jag trodde verkligen att det där var ett stronghold alltså. Ah. Men nu, vi provar här på land igen så ser vi om det är i oceanen eller efter oceanen. Fortfarande ditåt, nice. Än så länge har ingen spruckit, så det är ju jävligt nice. Nå, här är en village. ja, det är en dvärgstad helt enkelt, de bor i berget. Här kan vi också kasta nästa Ender Pearl. Eller Ender Eye. Eye of Ender. Whatever. Ditåt, okej. Okay. Vi kan ju plocka lite såna här också. Där. Jag har inga. Aj. Nu måste den ju vara ganska nära eftersom vi har svängt åt olika håll de här två gångerna. Så den borde typ vara här, right? Men när jag kastar den här. Ja, tillbaka. Då drar vi till hälften av de två punkterna. Ungefär. Här kanske. Ner ditåt. Okej. Vi provar att gräva redan här helt enkelt. Jajamän.
Okej. Okay. Jag tänker ta med mig den här facklan. Och så gör vi så här, att vi sätter ett dörrsblock på varje rum vi har varit i. Bibliotek? Nej. Äpple. Nu har vi slut på jord. Vad är också lite sådär noterat. Här var bara med fängelsen. Vi kan göra sådär och så dra ut. Okej, så där var det ingen portal. Här var ingen portal. Ingen portal. Där är han ju! Då är frågan, stoppar vi, dödar vi fishspawnen eller lyser vi bara upp den? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja men vad fan vad bra. 15, det räcker ju ändå va? Det hade aldrig varit ett problem. Förutom om de hade spruckit på vägen, vill säga. Jag skulle vilja se här. Har de ingen... Jo, där har de en. Eye armor trim. Smithing template. Jag har ingen aning om vad det där är för något, men det lät ju coolt. Alltså, det fanns ju en tid då jag visste exakt alla items och blocks och sånt i Minecraft. Men sen dess har jag varit mindre aktiv på uppdateringsfronten och Minecraft varit mer aktiv på eller liksom så här, det har hänt saker, right? Vilket gör det väldigt kul. För nu kan jag bli förvånad av att upptäcka saker i Minecraft. Åh, jävlar! Nej, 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 nej. Det där var nog en dum idé att göra det mörkt här. Vi får ta bort den här helt enkelt. Okej. Okay. Så vi sätter ut en säng. Vi sätter ut ett crafting table. Vi gör en kista. Kista har vi redan här. Så vi kan dumpa av lite saker som vi inte behöver just nu här. Okej. Okay. Ser det här ut som en bra setup? Jag behöver massa block också, kan jag på. För att kunna bygga upp och ta sönder de här klossarna. Kanske mer än så där till och med. Och så var det en... Okej, han stack. Och vi borde ha med oss en vattenhink, right? Det är inte nödvändigt, men det gör livet mycket enklare. Jajamän, lite järn! Så har vi en hink också. Och vatten tror jag vi hade nära biblioteket.
Jag hör ju vatten här. Nice. Och där är en sån också. Vad gulligt. Och där var järn också. Nice. Okej. Okay. Ja, de här behöver jag ju faktiskt också. I alla fall 11 av dem. Boom. Okej, gubbar. Då kör vi. Jag har sovit. Snälla säg att jag har sovit. Ja, respawn points att, men vi sover nu helt enkelt. Yeah, runnimo!